läge i studion? Är det sorgligt, Eli? Ja, lite. Oh. Vad säger du, Emil? Nej. Varför är det inte sorgligt? Bara skönt att slippa det. Håller med fullständigt. Håller du också med Ronny? Ja. Oh. Ronny instämmer. Vad säger du, Arvid? Va? Vad tycker du om lägerstudion i år? Har den varit bra? Ja, tycker jag. Det var kul på läget första gången till det. Ja, absolut. Ja. Du är nöjd? Absolut. Du också, Arvid? Ja, då var det kul. Joel, är du nöjd med hur vi har skött i oss? Det blir bara bättre. Ja. Framtiden ser ljus ut. För en del av oss. Jo. Då tackar vi för lägerstudion i år. Hej då. Tack. Hoppas det där kommer. Vad gör vi på passet?
Inga mer detaljer. Nej. Matte. Vad har vi gjort mer än åka skate? Skate på slalombacken. Jag har kört slalom. Jag tog dig. Intressant. Nils. Gick det bra att städa? Ja. Oh. Jag tror jag gjorde mest av alla. Det är bra jobbat. Tack, tack. Min. Vad ska vi göra nu? Åka. Hem. Ha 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 ha!